Det är snask alltihopa. Vet du, Fredrik, vi spyr på dig med. Vart är den varma, goa stämningen nu då? Kristoffer, ta lite ansvar för studion. Jag måste få spy på dem som har engagerat sig för mycket i detta. Det finns annat. Men hur kan man engagera sig för mycket i att någon inte ska typ vara... Man ska inte vara i mitt flöde slave och göra det. Man ska inte vara i mitt flöde och göra det. Vet du vad, jag hade aldrig följt dig. Jag kommer aldrig följa dig. Det här är Vardagsfilosofiska rummet. Hon är rappare, dansare, koreograf. Hon heter Imanella! Hello! Han är tv-stjärna och regissör, poddare och min gamla chef, Fredrik Wikingsson! Chef med ä, överraskande. Det är dialektalt, jag kommer från Linköping. Ja, men det känns som att det känns chefigt där nere, men så är det inte. Nej, det är rakt av chef. Mm. Imanella har ju vunnit massa priser. Du var ju med i Morgonpasset för länge, länge sedan och hade vunnit massa dancehall-tävlingar. Och vi dansade, minns du det? Ja, jag minns. I radio? Minns. Ja. Eller var det en webbsändning också? Eller? Ja, det filmades säkert. Det filmades och allt filmades. Låg på Instagram. Till hemsidan. Mm. Eller, kanske var på hemsidan. Hur minns du, hur var liksom din bild av Hanna? Skön. Okej. Okay. Ja. Jag såg också... Förlåt, du är så överraskad. Nej, men jag såg en bild, jag kollade en annan person som också gästat Morgonpasset för länge sedan. Han har jobbat här väldigt, väldigt, väldigt länge. Det är Kristi brud. Okej. Okay. Och det var mysigt att se när ni satt där, Hanna, tillsammans. Så sa hon till Hanna, du är fel! Och gav hon en läve. V-gurra gästade Morgonpasset när Hanna började. Vi ska ju utsätta er för lite moraliska dilemman, ish. Hur är det med moralen, Imanella? Artister har ju ofta ganska låg i min uppfattning. Ja. Va? Nej, jag tycker jag har bra moral. Mm. Bra. Jag tycker att jag är väldigt dålig på att artikulera min ganska goda moral. Men jag går alltid, jag har gjort något moraltest i P3 en gång och fick sämst resultat av alla. Jo, katastrof. Jag gjorde misstaget, tror jag då, att jag jämförde människor som atleter som jobbar mycket med sin kropp med prostituerade som också jobbar med sin kropp. Och det var all downhill from there. Ja, men jag tänkte med på någon sån filosofisk tanke som landade i katastrofalt. Så där är jag i eftermiddag. Mm. Jag dejtade en kille förra året som skickade en låt till mig en gång. Då blev jag glad, för jag älskar när killar gör sånt. Mm. Det var en låt med dig som jag älskar. Okay. Den heter Chagga. Oh, sen upptäckte jag att låten, att det betyder hora. Det betyder hora. Ja. Är du det? Ja, enligt honom det? Uppenbarligen. Men... Eller atlet, enligt Fredrik. Ja. Fair enough. Är ni sådana personer som folk brukar gå och be om råd när de har det trassligt i Imanella? Ja, och ibland är det nästan så här, fan, fråga inte mig, jag orkar inte hjälpa dig. Nej. Typ lite så. Men ja, jag skulle nog påstå att jag är definitivt någon som folk känner att de kan komma och dumpa sina problem. Oj, för mig är det tvärtom. Ingen har någonsin kommit. Snälla, kom till mig någon gång. Men de ingen som vill ha råd om det. Nej, ingen vill ha det. Ingen, det har aldrig hänt. Helt jag vet, ärligt. Jag vet att din kollega Filip har berättat en gång att han höll på fram för länge sedan. Han hade någon tjej han var ihop med, så ville han eventuellt dumpa den här tjejen. Nej. Det var mycket fram och tillbaka. Ja, han hade inte riktigt bestämt sig. Okay. Och då hade du sagt till honom, enligt honom, jag säger bara det här en gång. Gör slut. Okay. Nu pratar vi aldrig mer om det här. Nej, men jag kände väl att han ältar också mycket. Mm. Jag har levt med honom länge. Jag har stått ut med mycket. Mm. Ge mig en medalj. Ja, verkligen. Ja. Du vet att vissa kommer och ber dig om andra saker. Hanna, jag har jobbat tillsammans med både Hanna och Fredrik. Förlåt, Imanella, att du hamnar helt utanför. Det är lugnt. Men du brukar Hanna ofta fråga om att få låna 1 miljon. Ja, det har också varit 5 miljoner. Om man väljer skev bild. Tre var det kanske. Men det var också räntefritt. Och det var väldigt villkoren var förmånliga för dig. Men ja. Ändå så blev det inte av. Så länge. Jag vill också ha vänner som vill låna miljoner. Ja, eller hur? Hon har inte riktigt det dock. Men, nej. Men kommer du ihåg när jag ringde dig när jag och Fredrik Söderholm hade köpt byråer på Stockholms Auktionsverk som sammanlagt vägde 200 kilo och jag undrar om du kunde hjälpa till att bära. Jag är i mitt sommarhus i Frankrike. Sa jag. Ja, men, sa du. Och då sa jag, då kan du fan låna mig 3 miljoner. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, jag ska bara sälja huset först. Känner ni er redo? Yes. Tycker ni att det här är kul ens? Jättebra. Det är jättekul. Okay, vad bra. Jag lovar. Du är bjuden på en festmiddag med ett riktigt jävla rövgäng. Det är Ison och Fille. Det är hela casten från Netflix-serien Kastanjemannen. Det är Anis Don Demina. Det är Jill Jonsson. Och det är talmannen och hela hans entourage. Det ryktas även om att Stefan och Magda kommer dyka upp mellan rätter för att hålla en roast av alla middagsdeltagare. Det här vill du bara inte missa. Väl på plats tar du med god aptit del av alla drycker och maträtter. Du tar absolut en eller två hotshots när Anis Don Demina går runt med en bricka. Mot småtimmarna ställer sig E-Type, som också är där, upp med en nota lång som en C-uppsats och utbrister, vi splittar va?
du får ansiktsförlamning och blir akut. Ja, du måste bara gå på toaletten typ. Du har absolut inte råd att splitta den här notan. Snart är kortläsaren på din plats. Så vad gör du, Fredrik? Du får bortse från att du är mångmiljonär i just det här segmentet. Tänk på att du precis har lånat ut 3 miljoner. Jag är blackad för att han har alla mina pengar. Är det sant? 3 miljoner, då finns det ju 73 kvar i ditt bolag. Kolla dig på alla bolag. Så det är inga större problem. Men här är du punk. Ja, det som jag har blivit jävligt bra på sen jag blev förälder är ju att distrahera när ett barn ramlar. Och då har man en sekund på sig att hitta på någonting för att barnet inte ska fatta hur illa det där verkligen var. Barnet tittar på en, var det där farligt? Och så gör man jättekonstigt annorlunda. Och då så slutar barnet tänka på det och så blir det ingen gråt och så är det toppen. Nej. Så det har jag liksom mastrat. Du är ju liksom tonåringar. Nej, men de har inte alltid varit det, Hanna. Nej. Tidigare var de mindre. Då var de små barn och ramlade och slog sig. Stora journalistpriset 2019. Ja. Jag har då bemästrat den. Det är det största som har hänt mig. Ja, än så länge, ska vi säga. Nej, men så jag hade hittat på någon väldigt bra smart distraktion. Kanske jag ringt in ett bombhot till restaurangen eller något. Så att någonting väldigt konstigt händer som gör att den är kort, alla kortläsare, men bryr sig om den. Det viktigaste är väl att vi lever. Fredrik Wikingsson. Ja. Du menar alltså att istället för att brösta den här notan så hade du bombhotat restaurangen? Men jag har ju inga pengar. Du har allt. Du har tagit allt och du har också flytt landet. Du har flytt till Panama med alla mina pengar. Så jag är blackad och jag vill inte hamna där igen. Det är jag ju det. Men så här, med ett litet bombhot då kanske. Eller något motsvarande då. Som, vet, så här, gå ut i någon kulvert, sätta upp en liten tändare under någon sån här brandlarmsgrej så det blir vatten överallt. Klassiker. Så något sånt, distraktions... Slide of hand, som trollkarl säger. Mycket smart. Emanuella, vad har du gjort? Jag hade nog smitit ut innan den där kortläsaren ens kom och sagt typ sådär, men jag kommer strax. Jag ska ut och röka eller någonting. Och sen bara aldrig kommit tillbaka. Då bränner du broarna till både Ita på Jill Jonsson. Ja, men jag behöver inte vara kompis med Ita. Är du rökare? Nej. Nej, men är det ingen vid bordet som vet om det? Hallå, du röker ju inte. Nej, men jag har börjat. På den här festen, då är jag feströker. Ja, du feströker. Ja, men det gör jag man. Jag är ju med... nice gäng. Precis. Så då Anis står där ute och röker och jag går ut till honom. Ja, vem vill inte vara med Anis? Så inget sms-lån då, eller den lösningen? Nej, gud. Jag tog ju väldigt mycket sms-lån när jag var runt 20. Stuckit. On brand. Vi pratade lite om E-Type under låten om någon är intresserad. Mm. Vad säger de om E-Type då? Han verkar så god tycker jag. Ja. Ja, vi sa inget med att det fanns en slags Ross and Rachel Will They Won't They på 90-talet mellan E-Type och en av de människorna som dansade bakom honom lanserade vi till din vän Johanna D. Du menar du D? Ja, men är D. Det är ja. Ja, det fanns jag känner henne. Ja. Jag passade ju hennes hund i somras, Boris. Ja, okej. Okay. Ja. Och hon har E-Type. Du kan väl bry dig. Du kan väl bry dig om det att jag fick passa hennes fina hund i somras. Jag anstränger mig, tro mig. Jag sitter här och jag verkligen anstränger mig, men det går inte. Jag tycker med henne. Att E-Type och D ska vara en grej. Ja. Jag tycker det är bara de borde bara acceptera läget. Alltså, crowdfunding. Ödet, det är ödet. Single, Hanna. Vad tror du? Är du singel eller? Nej. Nej, okej. Okay. Okay. Men när hon blir är singel sen. Eller om. För, nej, men det om tror inte jag hon kommer när att vara. Jag träffar hennes kille, han är jättegod. Okej. Okay. Okay. På tal om sorry, kärlek. Sorry, I tried. Vi ska in i... Men jag är ju singel. Jo, är du singel? Någon som hört? Vi ska in nu i kärlekstunneln. Du är den enda singeln, Anna, som är välkommen in i den. Så vi var tacksam för. Det går till som så att du sitter i en liten... kanot tillsammans med oss och framförallt bredvid en person som du är väldigt, väldigt kär i. Ni känner inte varandra jättebra än, men allt känns superlovande. Mm. Hon är också jättekär i dig. Mm. Men en dag i den här lilla kanoten så vill hon bara lufta en liten grej och då undrar hon ifall det är en dealbreaker, ifall hon målar fingernaglarna med lack som egentligen är till för bilar eftersom att det håller bättre. Absolut inte. Är det en dealbreaker om han på varje fest ska framföra ett 10 minuter långt medley av olika populära TikTok-danser? Ja. Jo. Är det en dealbreaker ifall hon har bannlyst elektriska lampor i hemmet? Här gäller enbart det svaga skenet från en gammal klassisk fotogenlykta. Ja, det verkar skitjobbigt. Är det en dealbreaker om man använder nachos istället för frukostflingor? Nachos? Ja. Fil och nachos. Ja, ah, det är jättekonstigt. Och äckligt dessutom. Är det en dealbreaker då om hon tycker att absint är en fullgod måltidsdryck? Ja, men det låter ju kul ett tag. Det kör vi på. Är det en dealbreaker ifall han vill att ni skriver in varandras namn plus datum ni träffades i biografin på alla sociala medier? Ja. Jätteja.
Är det en dealbreaker ifall hon vill gå den så kallade skottkärran med dig på stan? Förklara. Alltså att man går liksom... Hon håller i mina fötter typ och jag går med händerna fram. Ja. Hon tre eller? Ja, men då, nej, det är det vi kanske inte då. Kan vi göra det? Är du på riktigt? Nej, det är jag inte. Jag är faktiskt inte det. Du känns väldigt så att du inte vill liksom, du vill inte att det ska vara pinsamt. Du känns väldigt så lätt generad. Men vänta nu, är det är superpinsamt att gå skottkärran på stan? Jag sa att jag går med på det. Ja, precis. Ja. Men det är därför jag ifrågasätter dig. För jag tror att du bara svarade det nu för att du Men då kan de tro att det är min svensexa eller något folk. Man får tro det då, ja. Mm. Är det en dealbreaker ifall hon inte har körkort och ringer dig hela tiden för att få skjuts till olika platser? Ja, för att jag är inte din mamma. Är det en dealbreaker om hon tycker att on-demand-samhället gått för långt och därför gäller enbart basutbudet av linjär tv och ser inga streamingtjänster eller andra kanaler? Ja, men dra åt helvete, plötsligt. Va? Nej, men varför ska hon tycka det? Hon är dum i huvudet, visste jag inte. Är det en dealbreaker då om man har noll punktbelysning hemma, bara iskall och stenhård belysning från lysrör i taket som alltid står på? Ja, för det är konstigt. Och va? Jävlar vad bortskämda ni är. Nej, men det var... Det är väl allt vad dealbreakers. Okej, sista dilemmat. Nu lyssnar ni båda jävligt noga. Vad? Det låter lite otrevligt. Ja. Och lite varm och inbjudande. Du vet att de cheferna har skrivit till oss att vi ska vara lite mer varma och inbjudande. Har de? Ja, det har de. Vem? Vilken chef? Ja, Erik? Ja, precis. Vi har alla flera stycken faktiskt. Även Kajsa. Okay. Ett upprop har skett inne på Sveriges Radio. Lite. Ja. Skriv under en lista. Namninsamling. Så nu gör vi om med lite värme. Varsågod. Ja, men då, hej. Hej, vad mysigt det blev. Hej Hanna. Ni har varit så duktiga. Värdelös moral, men trevliga, goa, good sports, verkligen. Nu kommer det ett sista dilemma här och sen ska ni få utvärdera varann. Hur tycker ni det låter, mina små gulligutar? Jättebra. Låter skitbra. Mm. Så här är det. Britney Spears ska hålla sin första konsert efter att hon har blivit fri. Och den hålls i Stockholm av alla platser. Hon har med sig gästartister som Bob Dylan och Janet Jackson. Och en hejdundrande show utlovas. Skansen-akvariet har lånat ut sina största pytonormar. Det är sån jävla folkfest på gång. Redan en vecka innan konserten går du förbi arenan och träffar ett sånt megafan som berättar att den är 17 år gammal och den har redan slagit upp läge för att tälta tills konserten äger rum. Nu är den stora dagen äntligen här och det är dags för insläpp till spelningen. Då hamnar du bakom den här tältaren som du har träffat utanför tidigare. Den här personens QR-kod på biljetten funkar inte. Och det verkar inte bättre än att den har blivit total scammad på Facebook Marketplace. Storgråt utbrister. Bakom står nu du med en biljett i handen. Du vet att du har att göra med ett superfan här. Lämnar du ifrån dig din biljett och låter den arma tonåringen vara med om en betydelsefull och tongivande musikupplevelse? Du har ju trots allt gått på en hel del konserter i dina dagar. Eller tänker du att nej, det här är ta mig fan historiskt. Släpp fram mig. Imenella. Aldrig i hela livet. Du är väl en stort Britney Spears-fan? Jag är en mega Britney-fan. Och Janet Jackson antar aldrig. Du får tälta i ett år om du vill. Men du får ingen biljett. Den här 17-åringen har dessvärre precis fått ett cancerbesked. Vet du vad? Ja, det är Britney Spears och Janet Jackson. Har den? Ja. Nej, det har den inte, Kristoffer. Jo, det har den. Okej, den har faktiskt det. Okay. Ja. Jag beklagar, sorry. Men bukspottskörtel. Men jag hänvisar till personen bakom mig. Det smittar inte. Jag hänvisar till personen bakom mig. Okej, jag förstår. Du kommer inte släppa den här biljetten? Absolut inte. Okay. Fredrik då? Alltså, det kanske är nyttigt för den här 17-åringen att släppa Britney också, kan jag känna. För att det har varit så mycket tjat om detta nu i sociala medier. Jag spyr helt ärligt. Men vadå tjat? Vad menar du? Ja, men är hon free Britney? Jag vet inte, jag spyr det lite försiktigt. Vad spyr du på? Hela Britney-grejen spyr jag på. Du tycker hon ska vara inlåst? Du spyr på att kvinnor ska... Nej, men du spyr på kvinnor. Jag spyr på svenska personer som sitter långt ifrån Britneys situation och som tror att de engagerar sig på ett sätt som känns liksom så här, att det är liksom, ja men... hennes rättigheter och sånt. Men egentligen är det bara mer av samma snask som de har ägnat sig åt med henne sen hon slog igenom. Det är bara det är snask alltihopa. Fredrik, vi spyr på dig med. Ja. Vad är den var
varma, goa stämningen nu då. Kristoffer, ta lite ansvar för studion. Jag måste få spy på dem som har engagerat sig för mycket i detta. Det finns annat. Men hur kan man engagera sig för mycket i att någon inte ska typ vara... Man ska inte vara i mitt flöde och göra det. Man ska inte vara i mitt flöde och göra det. Vet du vad, jag hade aldrig följt dig. Jag kommer aldrig följa dig. Men nämnde jag... Bob Dylan spelar ju också i och för sig. Han ja, hade varit mysigt att få se. Det är du villig och... Ja, verkligen. Sista gigget för Bob. Ja, men 17-åringen, jag säger så här. Du får min biljett. Du får inte se Britney, men däremot Bob tycker jag du ska titta på. Då, och går de med på det så får de min biljett. Mm. Okej, men då slänger jag in det här. Diktator. Om du gör så, så måste du dessutom säga till 17-åringen. Kvinnor kan inte göra musik. Men du får bara lyssna på Bob. Det känns inte det känns långsökt. Det, till skillnad från allt det här andra så känns det just långsökt. Tycker du? Ja, lite. Inte för dig. Nej, men jag, det... du är ett jättestort Dylan-fan, eller hur? Ja, men ja, absolut, men jag tänker så här, det är, ni vet ni historien Kristina Lugn, hennes pappa lurade henne att hon skulle få gå bio och sen fick hon inte det och så sa nu har du lärt dig om besvikelse. Ja. Det känner jag att den här 17-åringen kan få vara med om också. Tänk det på att hon hade ju fått The Big C. Ja, men det har Martina hon faktiskt inte. Montelius faktiskt, hon vet inte om det ens har hänt. Nej, jag vet, det är lätt att dementera den historien, men den är så bra att den bör nämnas gång på gång ändå. Okay. Mm. Dags för lite utvärdering då. Nu har han i riktigt dålig stämning. Men Eminella, vad tycker du om Fredriks moral? Och tycker du han verkar vara för sorts person? Alltså, jag tyckte han var asskön till den här Britney-frågan. Men det kanske var att jag kände att det var för bra stämning här i studion. Jag kände att jag behövde slå det. Är du allergisk mot mysigt? Eller? Nej, inte alltid. Men jag kände att nu det kanske hade varit för friktionsfritt bara. Jag kände att innehållsmänniskan i mig tog ifrån tårna. No Britney slander is tolerated. Vad tycker du om Eminella då? Och hennes moral? Ja, men det här med Britney, hon har ju tappat fullständigt med det. Men i övrigt så... nej, men alltså, vi har ju aldrig träffats förut. Däremot har jag träffat din mamma, berättade du. Och hon sjöng i vårt program en gång. Så det känns som en slags cirkelslutning. Vänta, vem är din mamma, Eminella? Min mamma är Habiba, hon är en sångerska. Som var en sångerska, som gästade. Filip och Fredriks Breaking News för massa år sedan. Vi hade somaliska afton. Sambosa. Ja, verkligen. Så vi käkade, vi lyssnade på musik. Och Niklas Strömstedt sjöng sista morgonen på somaliska. Ja, det var en somalisk afton i tv. Sjöng han sista... Det var somalisk afton och ni tog in Niklas Strömstedt. Som sjöng sista morgonen på somaliska, för det ska vara lite crossover. Ja, just det. Vill du höra fler kända personer utsättas för ännu fler vardagsfilosofiska och etiska dilemman så kan du bara klicka på länken här nere. Hej då!